Kung Mio, är du kvar? Nej, men nu är det faktiskt hans lillebror. Ja. Vad är det för spel? Är det som Blixten McQueen? Ja, det är kan det bli mitt barn? Ja, men då kan man inte skjuta. Dra ner knappen! Okej. Ja, bra. Oj, vad snabbt man åker. Det funkar inte nu, nu åker jag bara framåt. Släpp nu bara så åker vi rakt ner. Okej. Nej, det är dåligt. Han är där. Varför har du ett annat? Är det jag som spelar nu? Pew! Vad bra jag är! Kan ni ta med en blå sån där tjockan? Min brorsa säger tjockan och jag sitter på rummet då. Jag vet bara vad tjockan är. Följ efter mig. Och så kan man springa snabbt om du håller i dig. Så ja. Bra. Kolla nu, kommer du få ett annat skin när du går här? Kolla, nu kommer du få ett annat skin, ser du? Åh, det här välde jag. Ja, gå tillbaka in då. Välde jag. Det här välde inte jag. Nej, jag vet inte. Jag får tjocka. Det här välde jag. Vem fan bjöd dina rapfan? Gissa. Jag gissade det var du. Nej. Det var den här knullkillen. Vet du verkligen vad det betyder? Nej. Nej, du ska nog inte säga det då. Jo, en noppen går in i nypan. Stäng av låten, motherfucker! Jag ska bada på stjärntiden. Ja, gå och bada på stjärntiden. Eller vi tar den. Jag har lärt mig ju gott idag. Har du lärt dig att gå? Har du lärt dig att gå idag? Vad bra!